Vi har utsett Nancy Pettersson till årets ÖPO-lärare med den här motiveringen. Nancy beskrivs av sina studerande som en energisk och glad lärare och som det är lätt att ta kontakt med. Hon skapar en trevlig atmosfär på kurserna och bygger upp lärande miljöer som gör det att det är lätt för deltagarna att vara aktiva. Nancy ger också snabb och konstruktiv feedback samt bra och tydliga instruktioner till kursdeltagarna. Hon uppfattas som tillmötesgående och beaktar vuxenstuderandes livspussel och anpassar sina deadlines därefter. Gratulerar. Tack så hjärtligt. Tackar, tackar. Tack. Jag är jätterörd och stolt och glad och är glad att studerande uppskattar det här gjort. Det är precis det jag vill. Så tack så hjärtligt. Tack. Tack.